Välkomna till Revir och som är fett dunder. All right, nu är det så här. Jag sitter och tänker på den här idén hela veckan. Det här är en challenge, typ blir det väl, eller? Det är en challenge. All right, det här är galet. Jag vet inte, jag tänker så här, det blir kul som fan. Det kan bli tråkigt och det kan bli jättekul. Det är det jag själv vill gå ut på. Antingen har man jätteroligt eller så har man fett tråkigt. Jag kan inte göra den här challengen själv. Alltså man måste ju vara två. Alltså det kommer bli en som kan göra tråkigt, en får göra något jävligt kul. Jag kan inte, jag... Du kan inte, du måste tagga liksom sen. Så jag måste ha någon att göra med. Så jag ringde den perfekta personen till det här, som ställer upp egentligen för vad som helst, tror jag. Han är alltid redo, han är alltid startklar för vad den gäller. Var är du? DJ Dulle! Tjena! Välkommen till ny video! Alright, Dulle, kom hit. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
får ha kul. Alltså får göra jävligt roliga grejer idag. Och den som förlorar får göra något jävligt tråkigt. Du vet inte vad det är för grejer. Nix. Och du vet inte vad det är för challenge heller. Nej. Men du är på. Är du på? Jag är på allt. Okej, bra, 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 okej, bra. Så vi kan börja med att säga så här. Challengen vi ska göra nu här. Alltså det kommer vara jävligt lätt. Bara för att vi behöver en vinnare och en förlorare snabbt liksom. Såklart. Det jag tänker då att vi kommer sätta på duschen på det kallaste. Och den som lämnar duschen först förlorar. Jag kommer ta upp tidtagare ur. Ja, grejen är så här, jag är hyfsat bra på det. Jag har badat sen. Du har gjort det med din def och grejer. Ja, exakt. Jag har badat sen när det är så här iskallt ute. Är du bra på sånt där? Kommer Hammarbybacken. Hammarbybacken, och just det! Oh my god! Hey, för er som inte vet om Julle är någonting så är det här den galnaste jäveln jag känner. Det kommer lite klipps här då. Första hoppet, han klarar det! Fem, det är han som sitter där och... Ja, det är han. Det är han ni såg precis. Jag kommer gå in först typ. Eller du. Okej, vem går in först? Sten, sax, påse. Sten, sax, påse nästan börjar. Okej, den som torskar får börja, okej? Nu vet du det. Sten, sax, påse. Ja, inga jävla såhär Göteborg-grejer. Inga jävla Skåne-grejer. Inga Skåne eller Göteborg-grejer. Påse. Nej, sten, sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Vad var det där? Ja, jag vet inte. Sten, sax, påse. Vill man börja kanske? Ja, du väljer. Okej, man får typ ha badbrallor. Det blir inte jobbigare om man har... Du ska ju fan inte stå naken. Nej. Det går ju censurera. Ja. Är det inte jobbigare om man har t-shirt på det? Det blir det va? Det blir kallare. Kan bröta ner sitt skit. Nej men du kan få låna en t-shirt med. Ja. Men vad fan plockar du kan plocka inte min fucking gym som ja, här tar den här. Nej. Ta den då. Jag måste nog duscha sig lika bra. Vill du ha typ flera såna videos där vi typ gör en del 2 på det här. Lämna gärna en like och prenumerera på kanalen här down below så missar ingenting. Fan lägg en subscribe, vi fett nära 200 000 subs. Vi 200k subs. Vad blir det då? Vad blir det då? Jag tänkte mig, du får bipa när jag säger det. Ja, det fanns sant, det fanns sant. Eller 200 000 kalorier. Hej, jag heter Julian von Bar, jag är dum i huvudet. All right, du är helt redo, du är helt startklar. Jag är alltid redo. Men Tisha, du kan inte duscha den här. Kolla, jag är fan lika stor som dig alltså, jävla kolla. Men vänta, vart låg min Tisha? Det roliga är, det är inte långt ifrån, du har fan... Ja men sluta! Där är min hamburgertröja, den ska jag ha. Jävlar. Hamburgertröjan, Tishan, bam, kör vi den här. Kommer du se från igen, nu går det Halloween, du ser det fick en dalla. Dalla, de kör båda på, det är min grej. Hey, happy Valentine's, reach anyone, hoppas jag kissar ägaren, en happy fan. Vänta lite. Hallå, du vet inte vad som händer om vi, den som torskade förlorar. Han är redan på, han är redan bytt om allting, bara vi kör. Ja, jag vet. Den som vinner, alltså den som klarar sig att stå längst i en kall dusch, kommer idag, jag har redan bokat allt och allting. Den kommer att få åka limousin i en timme i stan. Vi kommer typ plocka upp Kasper dem också. Och sen så har jag bokat en jävligt fet go-kartbana som man kommer få åka go-kart en stund. Och sen förmodligen så blir det något käk i slutet också. Kanske bap eller något annat käk. Den kommer få göra 3, alltså nice grejer, alltså limo och, alltså det är en fet go-kartbana. Allt for free liksom. Ja, och vad får förlora? Gissa. Jag vill inte sveta. Okej, alltså jag är så jävla rädd. Alltså jag känner mig ändå så här hyfsat bra på det. Okej, förloraren får, eller ja, du måste göra det här. Du är med, alltså han är med på det. Jag är på det. Jag är också på det, okej. Förloraren ska åka en, men vad fan, nu är vatten i bakgrunden. Mamma. Orsa, för helvete. Förloraren ska åka en 24 timmars kryssning helt ensam.
där man ska få så här, den sketlaste hytten ever. Alltså en, så här, den sämsta hytten vi kan hitta så här. Jag vet inte, vi får kolla så vad vi hittar. Tänk dig en 24 timmars kryssning helt ensam. Vem åker, det är söndag, vem fan åker kryssning en söndag? Barbro 58 år, ja. Alice 47. Ja, jag vet inte. Så det kommer vara så här helt ensam, jag tror inte det är många ungdomar där. Vem det nu blir som får åka båten. Jag kommer göra så här tre lådor. Och alltså man får inte ta med sig massa grejer, man får inte ha kul på båten. Jag kommer lägga upp tre lådor. Och man får välja en av lådorna, man vet inte vad det är i lådorna. Typ Daniel eller Tio, de får så här lägga grejer i lådorna. Och ena lådan kommer låta typ så här kanske typ en 500 lapp, typ någon Nocco kanske, en proteinbar. Eller två, jag vet inte fan. Ja. Och en låda kommer det vara kanske typ 200 spänn och lite grejer. Och sen en låda kommer vara typ så här 20 lapp. Så om man får välja en låda. Och det är lådan, det är det enda du får ta med dig. Fy fan. Så ingen plånbok, ingenting. Jag tror fan inte, typ lägg typ måste man väl få ta med sig. Och jag är så här, jag känner så här, jag har skola imorgon. Ja, och 24 timmars kristning då, jag måste fan. Du är van, det är lugnt, det är lugnt. Okej, okay. Okay, skitsamma. Julle, du ska börja duscha. Kom, vi går in och duscha. Har du sagt att känner du att man ska duscha? Ja! Fy fan, vad gör jag det? Oj, helvete! Vi ska köra den här då, så jag tror det är... Fan! Jag har bott här i Vandor och jag vet inte vilken som... Okej, här och nu är det... Vi ska ha kallt. Jag tror det, det lär jag hit. Nu börjar vi kallt. Känn. Du måste visa kameran till min... Ja, här, kolla här. Den är längst... Ja, ni också. Känn. Hitåt är det varmt. Här, ni ser ju här, 35-30 och bla bla. Nu är det kallast det. Nu var det varmt igen för jag vred på det. Fy fan. Vad händer? Men vänta, det blir kallt nu, vänta. Åh, fy fan. Ha tröja. Jag har kagge, jag vill inte visa min kagge. Nej, sluta, den är hård. Okej, det här är kallt. Det här är godkänt va? Ja, det här är kallt. Det här är jävligt kallt. It's on. Nu är det dags igen. Tror du det gjorde John redan? Vant igen. Pickan till dig och trickan till Julle. Okej. Stäng dörrarna. Vart är hänglåset? Vart är... Håll för. 3, 2, 1. Kör! Det är ständigt! Det är ständigt! Det är ständigt! Det är fan som du då! 5 sekunder! 6, 7, 8, 9, 30 sekunder! Det är helt sjukt! Ja, det är sjukt. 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 Ja, vad skönt att tröja, helt seriöst. Det var nice. Okej, okay, det blev 41 sekunder. Eller ska jag vet, det var typ så 38. Jag typ såg garva också. Oj, 39. Vi är schyssta. Ja, eller 40. Ja, 40, avrunda 40. 40 sekunder. Ja, fast om du får 41, då blir det så här skitsamma. Okej, okay. Han var på 38. Vad säger du? Vi tar det. Det är fan gå in. Kom, växa ut i röven. Han har inte duschat klart än. Du går lägg dig i hans säng. Nej, men lägg dig in. Daniel! All right, det är min tur. Alltså... Nu stänger vi slussarna. Ja, vänta, jag vill inte åka kristning. Ja, jag sa hej då. Hämta hänglåset. Okej, okay. Det är på kallt här. 3, 2, 1, kör! Ah, Daniel! Håret! Man har gjort det förut. Man har fått det på det kvar. Du är på. 15, 16. Det var 44, men jag glömde stoppa den. Men på mig bara för att den duschar, jag skojar inte, det är f***t mitt huvud. Vad gör du?
Oh my god. Det dröjde 2 sekunder för mig att sätta garva. Så du fick 44. Men när jag skulle filma vinkeln över så låg jag pausa när det var på 28. Jag förstår vad Julie menar med att vad ont det gjorde. Vad ont, alltså i bakhuvudet. I bakhuvudet. Alltså det kan inte vara bra att göra såhär. Alltså jag har gjort det förut, men då står jag fan inte såhär längre. Då är det typ såhär 20, nej 10 sekunder. Men det kan inte vara bra. Men vänta, det är du som åker kryss. Nu ska vi se om Julie glömmer klockan på kryssningen. Vända dagen. Okej. Samuel och Julia, de vet inte att vi står här. De sitter där ute och garvar. Det här kommer vara 3 lådor som Julia kommer få välja. Det här är garanterat. Han kommer få med sig megafonen oavsett. Mobil, laddare och kamera. Så att ni får se det han gör. Här har vi den sämsta lådan. Han kommer ha 60 spänn. 3 tandpetare. Något kvitto. Ni fattar. Ja, här är jag. Det här är helt okej. Det här är såhär Mr. Worldwide. Han säger euro, en dollar. Sen eftersom vi gillar burgare, vi har löst lite käft. Ja, en bar. Och vi har kollat kalorimässigt så kan han överleva på den här. Ja. En Nocco. Och det här det är liksom grand prize. Han kommer få leva som en kung. Nocco, det här är också vitamin well liksom. Han kommer ha röding, pumpa musik. Och sen såklart så gott med nära. Specs. Medan vi lägger ner dem här, så ses vi där ute. Tjena boys! Alltså, jag ska inte ens göra någonting om det här, men jag är fan... Det ska fan... Jag är så gärna typ... Okej, okay. Julle, du kan regeln. Det här får du ha, oavsett vad. Okay. Det kommer komma en kamera och laddare också. Okej, okay, så han kommer få kamera, megafon, telefon och laddare. Det får du ta med dig, oavsett, okej? Okay? Okej, okay, vi kommer lägga dem här. Får inte känna hur tunga de är eller någonting. Ja, jag vill inte dra. Okej, okay, det är bara... Okay. Jag håller lite. Ja, nu kör vi. Okej. Okay. Väl, alltså det är olika bra lådor då. Akta då, akta. Får inte känna. Den här är tur. Man känner, man är så här. Men du får inte, okej, gå ifrån, du får inte känna på dem. Gå ifrån, tagga. Han är ju känt att han bara, jag vet vilken det är så här. Han får inte ha någon aning egentligen. Tänk om det är dåliga. Nej, han kör. Okej. Jag vet inte. Det här, jag klickar och åker hem. Okej. Om du hade valt den här. Kolla här. Kolla här. Nej. Och det jag tänkte välja. Nej. Vill du godkänna det eller vill du vara snäll? Alltså okej, okay, grejen är så här. Vänta. Den här hatten ska inte du få av. Jo, den låg i lådan. Nej, den låg inte i lådan. Av Mattias. Okej, vänta lite. Jag känner ändå så här. Okej. Okay, nu gör jag lite så här grejer man inte borde alltså få göra egentligen. Men jag tänker så här, Julle är så jävla kul att kolla på när han gamblar och spelar. Och han har ett spelberoende. Så jag, du får en röding. Men lyssna nu. Den här då ska du spela med och kul för och göra content. Blackjack. Ja. Och du ska filma allting. Han fick 3 tandpetare. För er som inte fattar, den här då, man tränar ju underarmen med den här. Så det får du göra istället för... Varför la ni i ett... Jag hittade det i din skrivbordslåda. Taxi Jönköping liksom. Ja, DH, taxi. Vänta, hur mycket är det här? 60 spänn. Vänta, du får fan hatten också. Nu var jag fan jävligt schysst och gav en annan grej. Men det här är bara för att det ska bli roligt, att det ska bli content. Alltså, okej, vänta. Lite, kan man ens leva på 60 kronor på 24 timmar? Alltså, jag letar 20 spänn på en vecka. Så... Okej, men alltså, jag är typ rädd alltså, helt ärligt. Men, han får inte köpa nudlar på Ica innan. Nej, det får du. Vart fan ska vi hitta vattenkokare? Vad snackar du om? Okej, den här kameran. Den ni köpt. Den här då, megafonen. Och sen... Sjuta! Och sen, här är din lur. Det här är allt du kommer få ha på 24 timmar. Okej? Okay? Behöver mörkt det, du ska ta en kryssning som går idag. Jag kollade lite innan, och det går faktiskt kryssningar idag. Men vi måste bara sätta oss och hitta någon och boka snabbt nu. För jag vet att många... Det går. Många kryssningar brukar gå runt 6, 7, 8 på kvällen. Eller, jag vet inte. Ja. Skitsnabbt. Ja, vi kollar. Ja, nu drar vi. Mot Åland, Mariehamn. Vi sitter i bilen just nu, vi är på väg till, vad händer? Tutar och grejer. Vad fan? Vad gör du? Jag gör inget. Kolla på dem där. Okej. Varför är Julle taggad?
Efter vi stoppade rekordningen för vi satt oss i datorn och vi kollade så här färger och tänkte ja, men det är lugnt, de går några timmar. Men det gick en Viking, är det Viking Line eller? Hallå? Ja. Är det Viking Line? Cinderella. Ja, något sånt. Vad sa du? Cinderella. Tinderella. Cinderella. Dullerella. Det gick en Viking Line kryssning om 1,5 timme. Vi bokade den och det var bråttom som, alltså fan verkligen. Vi käkade någonting, vi har bokat den. Julle ska på kryssningen, den går 18.00. Klockan är, vad är klockan? Vad är klockan? Klockan är 17.06 och han måste checka in en halvtimme innan. Så den går om 25 minuter. Så vi måste verkligen skynda oss dit nu. Den går från Slussen. Ni som bor i Stockholm, ni vet väl vart det är tror jag. Så Julle, du ska iväg nu, din jävel. Ja, jag skulle hem efter min familj, men nej, tydligen inte. Icke som icke. Det här kommer kul som fan, alltså jag verkligen. Och jag kommer, vi ska åka limo. Vi ska åka fucking limo, dock inte du Doin. Du ska... Det är lugnt, det är lugnt. Inte, ja. Theo, du och jag ska åka limo. Ja. Var din båt, Julle? Jag står på båten och väntar. Yo, yo, yo! Didi's fucking tillbaka. Nu står vi här vid Viking Line då. Jag är som Loco Poco, så jag ska åka lite... Loco Poco. Loco Poco. Välkommen till din video på kanalen. Julle måste checka in. Du har typ, jag tror 8 minuter på dig, Julle. Alltså, jag skojar inte. Min klocka ligger på din... Ah, ja. Ah, skitsamma, kom nu. Ja, där borta är då Dulles båt. Där ska du ska åka. Ja, den, sin incheckning är senast om 8 minuter. Ja, om 8 minuter ska han... Ja, skynda nu. Alltså, eller dit. 32, 62... Daniel! Den är uppe i den jag... Okej, okay, bra. Han checkar in, han checkar in, han checkar in. Vad är klockan? Vad är klockan? Dulle checkade in 6 minuter. Alltså... Till godo. Vi är rädda att Dulle inte kommer få ta med sig den här då. Men han har en plan. Vad kommer du säga? Jag ska spela en musikvideo på Åland tänkte jag. 01 i natt när du kommer fram. Så. Ja, han ska säga att han ska, så här, ska uppträda så han måste ha med sig telefonen. Men istället kommer han stå och skrika på med den på hela båten. Dulle måste dra nu. Ha så kul i 24 timmar. Ge mig en kram. Jag vill ha mycket videos, mycket snaps också. Lovar. Skapa kontot på båten. Vi låter han gå nu. In med det. Vilken klocka. Du har kvar hans klocka. Han måste du vinka. Han ser inte att du har klockan. Skit. Han ska fan få den imorgon. när han går in så säger vi så här, vi är spärrande. Hur mycket klockan han? Och så bara pekar upp. Här kommer han. Han är incheckad. Hur mycket klockan? Nej, på din klocka. Hur mycket klockan? På din arm. De här vakterna, de frågade han om megafonen. Och Dulle, man hörde han såg det och förklarade om megafonen, vad han skulle göra med grejer. Nu är han incheckad och klar. Nu är han på väg in på båten, nu är det kört. Han ska till Åland, by the way. Han ska till Åland. Han ska på konsert. Han ska på konsert. Fy fan, säkert. Fick lite sms av julen här. Får inte använda megafonen på båten, åker direkt av då. Jag ska spela in musik eller så här video på Åland i natt. Han bara, okej, okay, ha. All right, vi åkte till Djurgården typ så här, på andra sidan ön där båten kommer. Här åker Julle, det är deras båt. Julle! Han är där någonstans. Julle! Ring DJ. Ringer. Jag lovar att han inte har någon täckning. Jag tror att han har någon täckning. Nej, han har ingen täckning. Han har ingen täckning. Han är under vattnet. Gud, Dulles hytt är under garaget. Vilket är typ under vattnet. Åland, jävla sjukt. Alright, nu har det gått typ kanske är 40 minuter sen du loppar på båten. Jag vet inte riktigt vad han gör just nu. Vi kan kolla vad du gör just nu. Så där ja, då är man på båten igen då. Igen, jag har inte varit här förut. Men i alla fall, jag står på båten nu. Det gick jättebra. Kom in med mikrofonen igen. De undrar vad jag skulle ha grejen till. Och jag sa till dem att jag ska spela in en musikvideo på Åland. Så det funkar prima. Vi checkar in på rummet här nu då. Så jag återkommer när jag är framme. Om jag känner Samuel rätt nu så har han ju inte bokat den mest nice hitten till mig. Men det lär vi ju märka nu. Shit happens, som jag säger. Fan. Dörren går inte så öppna. Då vet ni vilken jävla budgetskit det här kommer vara. Sådär ja. Vad i helvete har han bokat för något? Han har alltså bokat den mest finaste hytten på hela båten. Med liksom 4 bäddmadrasser. Och toan kan jag lova er. Alltså, ja, ni, fy fan vi luktar. Ja, skitsamma, det här rummet är skitnice. Jag ska ju bara må helt enkelt, så vi syns när vi ses. All right, ni såg vad han gjorde just nu. Jag har ingen aning vad han gör. Antingen har han kul eller så har han tråkigt. Jag tror han är tråkigt. Vi har en limousin som kommer om typ så här 5 minuter ungefär. Här vid... Vad sa du? Anders! Shout out till Anders. Vi möter upp de här boysen också. Ja. Så vi ska åka limo med. Ernst. Och Green.
Bam, så vi ska kicka limo med tio också. Ja, jag ser bara, det luktar äckligt här inne. Jag använde inte någonting när jag gick in där då. Okay, de här grabbarna skulle checka Max, de gick in här och skulle beställa. Det luktar och ägg. Det luktar, alltså det luktar ägg där inne. Ni som jobbade på Max här vid Kungsgården, ska vi se vilket datum är idag? Den 27 januari, ni kan skriva kommentarsfältet om ni jobbar och vad ni tyckte om lukten. För det är, alltså... Det luktar så jävla äckligt. Och folk sitter och käkar och njuter innan man bara, vad fan. Alltså, what the fuck. All right, här står hon och väntar. Hela kung Anders. Ja, hej. Jag är med på YouTube. Ja, jag åkte med en annan gång. Jag kommer ihåg det, kom ihåg. Jag sa. Ja, min polare, vi åkte mitt på dagen typ en onsdag någonting. Okej. Okay. Då filmade vi också. Det var något. Ja, men det kan nog stämma. Ja, just det. Ja. Ja, ja, ja. Men jag har hört lite om den där filmen. Du har det? Ja. Ja. Jag såg det på YouTube liksom. Ja. Okej. Okay. Hörru, droppa. Sitter i limo nu och vi degar. Vi mår bra. Vi mår bra. Vi är jävligt kul. Jag undrar starkt vad du gör, om han har kul eller inte. Vi har fått lite snaps av honom och jag vet inte, alltså... Det ser lite sisådär ut. Det ser lite sisådär ut. Jag hoppas han, tänk om han dullar skitkul. Alltså, jag skojar inte nu. Tänk om han har skitkul. Han får inte ha det. Han måste ha för jävligt. Det är ju straff. Ja. Ja, vi ska åka runt nu som fan och sen så ska vi kicka lite go-kart sen. Det kommer bli kul som fan. Så, nu ska vi må lite. Kom lite B-Ross. Inte jag. Jimmy, vågar du köra shot race eller? Shot race, vad är det? Shot race, man klunkar. Vi ser skål då. Kör vi eller? Vadå? Så klunkar vi. Först ner då eller? Först ner. Nej, men sluta. Är du inte klar? Hur gjorde du det där onödan? Snälla ditt lilla våp. I don't have a brain, I'll say the same, I don't even know my name. I'm the Moa team, still I am the king. It's the one and only Gobby here. Would you please just come and fuck me, dear? Lobby's what they fucking call me. All them bitches screaming lobby. Like you compared to wasabi. I'm so lobby, buddy. No pain, no gain. Minecraft gold chain. Who is boy? Oh, no, Dullemor. Oh. Du också Dullemor. Du, vad är det för? Ja, det är... Är du inte klar? Nej. Jo, du gammal gubbe. Då kommer du förstå det här. Då kommer du bli bättre. Vad kommer jag förstå? Du kommer bli bättre. Vänta loppan, nu åkte limo lite. Den här timmen gick så jävla snabbt. Är det bara jag? Det gick så jävla kul. Ja. Okej, det där var fett kul, fett nice. Jag känner såhär, man leder lite nice den timmen liksom. Jag hoppas Dulle har det för jävligt. Dulle, ska vi kolla vad Dulle är nu eller? Då kommer du bli bättre. Vi ska in och köra lite go-kart nu. Jag vet inte om vi ska dra till O'Learys först, käka lite. Som bara har det jävligt gett liksom. Sen blir det lite go-kart. Jag har aldrig kört go-kart. Har du kört go-kart? Jag har aldrig kört heller. Har du kört hela? Ja. Har du kört? Nej, jag har aldrig kört. Okej, så vi är tre personer som inte har kört go-kart någon gång. Tio sa att han skulle krocka ju också. Ja, vi får se hur det går alltså. All right, dags för go-kart. Ja man. Vad är det här? Här ska man ta bygg. Det här går inte, vet du hur svårt det här är? Jag gillar den. Nu kan någon när man kollar. Nej! En bild. Ja, men den kommer ju vara i registret. Like på den. Den här kommer ju vara i registret för alltid. Jag ser ut som största luffar. Där är jag, så nu tar du mugshoten. Like på den här. Jag gillar den här. Fan, det är fet bana alltså. Eller bling bling bana. Oh, bling bling. Jag måste bling bling. Jag måste bling bling. Jag är typ nervös att det ska säga genomgång så. Ja, den här är ju sjuk. Kolla Kaspers nylle. Jag blir typ ledsen alltså. Jag blir aldrig bra på bild. Jag blir aldrig bra på bild. All right, det är dags att köra. Vi är redo alltså. Vi är redo. Kom. Tjena. Jag jobbar som mathand på fritiden. Jag har bytt från bartender då till mathand. Så ni kommer inte se mig på batt längre. Jag blev tydligen DJ nu. DJ V2. Theo krockar direkt det första han gör. Det är lite knasigt, någon som har krockat. Alltså rejäl smäll. Det var lite läskigt alltså. Verkar som att det gick bra, men det där var fan jävligt rejäl smäll. Det var precis när jag stoppade recordingen. Lät så in i fan alltså. Jag måste säga så här. Jag tror jag har hittat min dröm. Halv på hela resan. Det här är helt otroligt.
Det här är helt sjukt. Alltså jag tror jag drömmer. Men vad säger ni? Är det dags för gaming eller? Jag tror fan det. Så ja, nu kör vi. Då börjar vi då lite enkelt. Kör lite enkelt game här då. Jag kör 3 kronor och börjar med det här, se vad som händer. Ja men du är så här alltså. Jag är uppe på 800 kronor just nu. Då håller Jimmy på här bak och dummar sig lite. Han måste sparka. Ja, nu blir Jimmy spark i rumpan. Sådär, hårdare. Ja sådär. Spark i röva. Exakt, en spark i röven. Spark i röva. Exakt, Jimmy, exakt. Så det är det som behövs. Det är det, det är som behövs. Kommer på 1-2 så blir det en svit. Men uppgradering från min dålig hit där. Vi behöver god dricka öl nu. Det måste vi göra, så vi säger hej då va Jimmy. Hej då. Vi ses senare. Ja, vi ska dricka öl. Och vad händer? Dricka öl. Vad gör vi efter det då? Ja då, spark i röva. Spark i röva. Det var egentligen min och Linus tur nu. Men nu drog de igång en till runda. Så Theo och Kasper får 16 minuter nu. När vi prysar för 8 minuter. Och ja, de... Fan, det står ju Sampe Veto där. Jag vet. De har ju reggat det som att det är bra. Nej, vad fan! Vänta, nu åker de. Okej, där är Linus. Här kommer Samuel. Samuel fick min bil. Jag varvade Kasper. Jag varvade han. Nej, det var för att jag... Ja, men jag varvade ju dig. Du varvade inte mig, du körde om mig bara. Fattar du inte? Jag varvade, körde ett helt varv, så jag varvade dig. Kom bakom nu, första gången, innan jag smällde. Ja men det var någon, jag varvade någon person typ 5 gånger. Alltså jag kan ju säga att jag var ju Fast and Furious där i kurvan. Ja, jag körde Tokyo Drift när man kommer från B-cell. Det här var fan kul alltså. Jag kan säga att jag smällde inte en enda gång utan gjorde han. Jag smällde med bakdelen i, när jag körde om Kasper. Du hade 35 typ som bästa tid, jag hade 32 tror jag. Samuel har 44 nu och Linus har 45. Så vi var lite snabbare. Ja, vi var snabbare. Men det är deras första varv som de körde nu. Alltså det var första gången jag körde, men jävlar vad det var kul. Jag var typ 4 år sedan jag körde go-kart. Det var jävligt nice. Det var svinkul. Gick det? Det var fan jävligt kul. Det var det? Ja, det var skitkul. Du kom 3:a. Nu kör jag klart och det var fan jävligt kul. Jag kom 3:a i min grej, så jag antar det är hyfsat okej. Jag körde hela på 33 sekunder. Du kom 3:a i vårat gäng. Jag kom 1:a. Nej, du kom fan 2:a. Ja, jag kom 2:a. 10 och 1:a. Linus 3:a och Kasper sist. Alltså grejen är... Jag var den enda som körde Fast and Furious där, så jag rattade kurvorna bara. Det är därför du kom sist eller? Ja, nej kolla. Grejen var att jag sladdade, alltså jag körde snyggast och sladdade och då tappade jag fart. Jag kan säga så här, jag sladdade ur 360, alltså 5-6 gånger, det hände hela tiden. Ja men det är ju style som räknas. Okej, grejen, skitsamma, nu är en grej som bara. Vi har fått en update från Dulle, precis. Och det är så att han har blivit varnad. Han har blivit varnad. De har tagit hans personnummer och allting. Han håller på att hamna i fyllecell. Och jag skojar inte när jag säger det. Han håller på att hamna i fyllecell på båten. Yo! Sådär ja. Då är jag tillbaka igen då. Nu är klockan 19.22. Jag har druckit lite vodka med allt. Jag har blivit stoppad av vakten. Jag har fått en varning redan. Så att en varning till och jag blir liten... Ja, blir en fyllecell för mig helt enkelt. Men den största frågan här nu då är liksom... Vad gör de andra? Har ni kul grabbar? Eller vad har ni för? Fyllecell där är inte kul. Det är typ 100 gånger värre än på riktigt. Säger de. Ja, säger de. Ja, jag vet inte fan hur det är. De har aldrig kommit ut, de som har varit där liksom. Ja, det är så. Okej, fy fan. Jag hoppas... Jag vet inte. Ni har sagt till Dulle eller? Ja. Ja, jag hoppas fan han sköter sig, det är... Nu sticker jag med 2 wraps, och väntar lite chips här. Status på pengar då? Vi har 200, vi har 20. Vi har alltså 390 kronor. Mat gick på 55 kronor, så jag räknar minus. Jag lägger minus 50 kronor just nu. Men snart är det dags för lite blackjack. Och där kommer vi gå plus såklart som vanligt när jag spelar, för jag är i friland. Tja! Hur är läget? Trevligt. Vad ska du då? Ska du lägga dig nu? Klockan är bara 7:30. Ja. Nej men gud, ja, men sån kan det vara. Ja men hallå där allihopa. Ja men du är så här då. Mina enda vänner på den här båten som jag umgicks med. Vi är som sagt stannade vakterna och de fick tyvärr stanna kvar på rummet av resten av kvällen. Så mina enda vänner på den båten måste vara i sviten hela kvällen. Så jag har inga vänner här just nu. Men jag tänkte jag ska upp på där alla pensionärer hänger.
Och liksom kolla läget, hur det är med dem och liksom ställa lite frågor helt enkelt. Så vi ses uppe vid alla pensionärer helt enkelt. Så ching chong. Men det är jättelugnt, jag har ju min fina kompis här som alltid trogen med mig, vodka med allt. Så ja. Wow! Frågan är om det är nu vi sjunker. Jag hör lite signaler. Så folk förstår liksom vart jag bor på den här båten. Så bor jag liksom här. Där borta är mitt rum. Och jag bor liksom här, parkerar bilarna. Och jag bor här nere. Då förstår ni liksom hur jävla illa det här är. Och det gungar som i helvete. Och jag är åksjuk, jag klarar inte av alltså så här. När man blir så åksjuk, jag spyr då. Men jag hoppas verkligen. Nu går bilarmen också. Ni förstår så mycket det gungar idag om bilarmen bara går från ingenstans. Men ja, skitnice. Lite bråk här. Jag hör någon skrika här bort, vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Ja, vem är det som skriker? Det är väl din gubbe där borta. Vem skriker han för? Ja, då får ni ta det. Får ni, då får ni prata med mig. Ja, men vi på att kalla det är f***a grej, det är inte okej. Nej, jag vet. Jag ska ta och snack med honom. Nej, det är inte okej. Då säger man inte. Nej, nu ska jag ska prata med henne lite. Den här grabben här, hon kallar sig fruga för f***a grejer. Alright, hoppa, nu är jag hemma och det har gått någon timme så jag kom hem. Jävlar, jag har fixat dunderkäk alltså. Okej, det är inte dunderkäk, det är faktiskt en färdig rätt. Jag vet. Men jag tycker den här rätten är fett god. För mig är det fett nice. Och sen har vi en brownie protein. Den här, Barbles nya. Så fucking god, alltså jag skojar inte, den är riktigt nice. Ägglossvatten och blablabla, nice, nice. Så lite käk bara, sorry, blam, blam. Fett nice, okej, så jag satte mig vid datorn här. Och bara gick in och kollade så här Aftonbladet. Alltså jag gör väldigt, väldigt, väldigt sällan det. Men av någon anledning nu. Och det första som kommer upp på första sidan. Alltså jag skojar inte, jag blev fett rädd. Alltså jag blev riktigt rädd. Jag vet inte om ni ser. Fartyg har gått på grund. Alltså första typ 10 sekunderna. Jag trodde det var Dulle. Alltså Dulles båt. Alltså jag fick panik. Jag bara, vad har jag gjort. Det är lite sjukt att ett fartyg har gått på grund i Göta älv utanför Lilla Edet. Alltså Lilla Edet, där bor Dats Anton. Jag vet hur litet det är i Lilla Edet. Det är så här helt sjukt. Alltså min polare Anton bor där, även om ni vet om det är. Men jo, du borde veta om ni har kollat på lite videos och grejer. Så jävligt sjukt, det är egentligen. Men Anton är inte på någon båt någonting. Men Julia är på en båt. Och hur det går för Julia, jag vet inte. Ni vet, jag vet inte som vanligt. Vi försöker ringa Julia hela tiden. Men det går inte. Det finns ingen alltså, så här täckning. Alltså när ni är i sin hytt, jag vet inte, så har de verkligen ingen täckning. Och ibland har de täckning när ni är uppe på några övervåningar. Alltså du vet såhär, där allt händer, kasino och allt sånt där. Och då har de skickat typ en snap. Och det tar tydligen skitlång tid när den skickas. SMS kan komma fram ibland, men det går inte att ringa. Inte FaceTime, alltså ingenting. Så jag vet inte, vi har ingen kontakt med Dulle. Alltså det är, jag vet inte. Det var ett samtal som kom fram i typ några sekunder. Sen bara laggar och bröts. Så jag vet inte. Jag har ingen aning vad som händer. Jag får se imorgon helt enkelt. Han är framme 16:00. Och just det här. Alltså, det här var sjukt. Jag hade fett tur att det inte blev jag som fick åka kryssning. För delvis har jag skola imorgon, eller om några timmar nu, klockan 01:15 liksom. Ja, 01:16 var den här. Nej. Sen så fick jag sms när vi var på väg till båten och lämna av Dulle. Får jag sms om att jag har riskettan. Ja, när man ska ta bilkörkort. Då måste gå så här, riskettan, risk 2. Jag har riskettan imorgon 16:00. Och Dulles båt är framme 16:00 i Stockholm. Så alltså, jag hade ju typ, jag vet inte, jag hade ju fått skippa riskettan om jag hade blivit mig med kryssningen. Men alltså vad tur ändå. Jag hade glömt bort det, jag bokade det för alltså, ja men typ över en månad sedan eller någonting. Jag vet inte, det var fett länge sedan jag glömde bort. Jag fick sms bara nu, jag hade helt glömt bort det annars. Så är det för mig. Nu var det roliga kul, eller nu var det roliga slut. Alltså vi tänkte då till BAP och grejer efter go-karten. Men klockan var liksom 9:45, ja det var den. Och BAP stängde 10 tror jag, 9 eller 10. Så vi hann inte dra till BAP och typ inga andra nice restauranger var öppna. Så vi hann egentligen inte dra till någon nice restaurang. Så vi fick bara dra hem. Jag tog en dusch, man har sängen där. Bam, Dulle, då en liten hytt, en liten sketen säng förmodligen. Han satt i rummet, sög. Jag vet inte om du lade kvar sina pengar, så han har förmodligen gamla port och allting som han är. Nej men jag är jävligt chillar och nu har jag snackat alldeles för länge. Så jag kommer säga tack och godnatt här, imorgon är skola. Vi kommer ses imorgon, men jag tror Theo och Daniel kommer köra en vlogg takeover. För jag kommer vara i skolan och riskettan och sådär. Så ses vi lite senare imorgon, nu får ni se vad Dulle gör. Jag har ingen aning om han är vaken eller någonting. Ja, över till Dulles jävla båt, okej? Okay? Jag tänker på hörnet nu, men jag står så här på dansgård just nu. Vad är jag på båten? Ja, jag vill bara ha lite roligt. Roligt? Hur gör man roligt då?
Man dansar och har kul. Och vad gör man mer? Jag dansar och har kul. Och vad behöver man för att dansa och kul? Vad gör man då? Då måste det vara bra musik. Och? Det var en jävla bra musik ska jag säga, det är puben. Du, och vad behöver man mer för att kunna dansa? Jag kan dansa själv om det är bra musik. Men vad behöver man för att kunna dansa? Vodka med allt heter det. Vodka med allt, det ska du komma ihåg. Det får fortsätta vi kan. Kom nu! Ska vi gå och lägga oss eller? Tjena! Nej, du går och lägger dig. Du går och lägger dig. Du går och lägger dig. Nej, jag är inte hamnat. Hur läget? Nej, det går bra eller? Är det bra? Fucking maskin! Ja! Det är maskin eller? Fucking maskin! Fucking maskin! Ja, det kommer runt här. Helt jävla jävla fucking båten. Alltså Samuel, det här är bara tråkigt gjort i hela mitt jävla liv. Vet du vad man kan köpa mat? Nej, han vill inte ens prata med mig. Tjena Glenn! Glenn sover! Glenn! Vakna Glenn! Glenn det är fest! Fest hos Glenn! Glenn jag ska festa över natten lång. God morgon allihopa. Jag hoppas ni mår fett jävla bra. Jag mår fett bra. Jag har nyss vaknat och klockan är nu 09:54. Jag har varit uppe hela natten till klockan 07. Jag har gått runt här. Klubben här stängde 03:30. Någonstans där. Och sen efter det så gick alla och la sig. Jag drog på en efterfest med Glenn. Glenn låg däckad i sängen. Jag satt där och bara, vad fan som händer? Sen andra killen jag var med, han spelade fett hög musik. Vakterna kom, han fick en varning. Om han inte stängde musiken skulle han betala 1200 kronor. Så det var liksom, ja, vi var där liksom en 20 minuter. Sen var liksom, bara dra vidare. Och sen fick jag liksom gå runt där uppe helt ensam. Jag kunde inte sova. Så jag var vaken i 07 morse. Och jag liksom sovit i ungefär 3 timmar. Så det är det som har hänt den senaste tiden när jag inte har vloggat. Jag lade mig kvar och hittade kameran på rummet. För kände det fan, det finns ingenting att vlogga. Fan, jag går runt där själv liksom. Det är skittråkigt. Men det är det som är meningen med den här kärleken. Jag ska göra så tråkigt som möjligt. Och det är just det jag har. Så nu är det ungefär, ja, vi är framme om ungefär 5 timmar. Och alla är ju fan... Alla är helt förstörda idag. Man ser liksom pensionärer sitter där i baren, dricker liksom 5 bärs och bara sitter och mår prima. Så har vi mig själv här. Jag saknar er. Jag har fett jävla tråkigt. Det här är bland det värsta jag varit med om. Alltså jag kan ha gjort mycket den här dagen. Istället har jag suttit med den jävla färjan mot skit. Ingen täckning. Alltså vi ordnas har jag E. Alltså jag har E-tecknet när vi är ute på vattnet. Det är liksom, man sitter typ i receptionen, man går runt där, helt ensam för sig själv. Så ser man liksom, man har inte ens 3G, då vet man liksom att det är skitnäst det här. Sådär ja, då är alltså klockan nu 14:50, jag har varit lite off-cam nu på senaste tiden. Nu är jag framme om cirka 10 minuter, så nu ska jag möta upp Samuel och de andra. Sen blir det förmodligen lite bapp på det, och bara mysa, bara känna liksom lite kontakt med lite personer liksom. Jag liksom känner mig trygg med liksom, och bara kan kinga med. Så, vi syns i land tror jag. Tjena! Ny dag, nya möjligheter, vad händer? What's up, what's up, what's up? Vi sitter i bilen nu, jag har varit... Jag släpper dig först Samuel. Du gör det, vadå då? Ja. Det är kör eller? Ja. Okej. Okay. Jag har varit i skolan och käkar lite nu. Dulla har kommit fram med båten precis. 45 minuter. Okej, okay, det var 40 minuter sen. Tja. Jag skulle följt med och träffat han nu, men min... Risketta kurs börjar om, ja men typ en, 18 minuter. Om 18 minuter. Så jag vågar inte riskera att åka möta Dulle för det är kör som fan, verkligen. Vi har varit på BAP, vi tog med en burgare till han. Vi hörde att Dulle inte har käkat någonting på fett länge och grejer. Så han fick en liten burgare där. Så ni, Daniel och Theo här, bam. Bam. Hur är bam? De kommer att åka möta Dulle sen och snacka lite med henne, hur det har gått och så vidare. Så kommer ni få se mig om typ 3,5 timme eller 4 timmar senare. Alla fel blir ingenting då. Nu blir det riskattat för mig 3,5 timme sitter där med Ernst. Lycka till, det blir kul, tack. Tänk att han har varit borta i 24 timmar typ helt ensam. Han skickar snaps och bara jag har aldrig mått så här dåligt i hela mitt liv. Jag har aldrig mått så och håller på. Alltså, nu ska vi se hur han mår. God morgon. Så där ja, då är man tillbaka i Stockholm, terminalen. Och där står faktiskt Theo och dem och väntar på mig. Så nu ska vi... åka lite bil, kolla här kommer Daniel. Hej! Bitt in i kameran så har det bra. Hur mår du? Daniel. Ja. Aldrig igen. Nej, aldrig värsta igen. Jag gjort i hela mitt liv. Oj, aldrig igen. Nej men alltså på riktigt, det här har varit det värsta jag gjort i hela mitt liv. Jag har haft tråkigare kväll i hela mitt liv. Det här är helt sinnes. Jag fattar inte, vart är min burgare? Dulle, mår du bra? Alltså, just nu ja.
Men just nu man med lite alkohol i koppen så blir det lite roligare. Okej. Okay. Men grejen är, alltså det var bara panschisar på hela resan. Fast det är ingen i din ålder? Jo, det var två grabbar från Enköping. Enköping. Men de var helt, alltså de var helt borta. De var skitfulla. De var lite speciella. Fick du till det då? Inte med dem, men... Nej, jag menar med någon... Ja, det var någon... Det kommer se ett klipp sen, lite senare. Nej, det var någon brud som fick kyssa mig. Hon var typ runt 60 bast. Och hennes man satt bredvid. Hur mycket är klockan? 16.05. Ja, 16.05 är klockan. Herre. Vill du ha en klocka eller? Ej, Daniel! Jävel! Aj! Tog min klocka in i min rum. Och där, de där, så var det en annan dag faktiskt. Nu är det, vad är det för dag då? Det är tisdag. Igår var dagen du kom hem med allt möjligt. Jag drog hem och redigerade allting sen efter min risket och bla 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 bla. Jag hade velat ha dragit intro igår kväll, men klockan blev för mycket. Jag redigerade till typ 2 på natten, så ja, jag var faktiskt hemma från skolan idag. Jag vaknade upp och lite ont i halsen, lite snor och bla bla bla. Ja, det är sjukt onajs. Nu blir det inte gym på typ en vecka. Nice, Samuel, du är sjuk igen som vanligt. Dock! Det var fan länge sedan jag var sjuk nu, alltså det var säkert en 3 månader sedan jag var riktigt så här sjuk på riktigt. Så nu förtjänar jag typ att vara sjuk. Fan, det där kan man inte säga va. Skitsamma, om du tycker den här videon, glöm inte att lämna like, prenumerera på kanalen om du är ny. Och glöm inte att följa mig på Instagram också, Sampe, vet vad, händer lite nice grejer ibland faktiskt. Jag vet inte, bara med en supporter liksom, går det så här fett schysst liksom. Om du skulle vilja att det blir en serie på kanalen, skriv gärna det i kommentarsfältet så vet jag. Jag har ingen aning vad ni vill eller vad ni inte vill, men jag tycker det var fett kul att filma. Det här var läskigt och kul, det var nice. Och jag vet, jag gjorde inte så jättemycket roliga grejer egentligen. Alltså vi åkte limousin, det var fett kul. Go-kart var fett kul. Dock hade jag ingen GoPro och kunde inte filma när vi åkte. Jag har en GoPro, men jag ska skaffa så här chestmount som kan filma så här på magen, och då kan ni följa med. Det så blir så här fett mycket bättre liksom. Sen var det väl typ inte så mycket mer vi gjorde, men det tog ganska lång tid ändå. Vi skulle då käka och så vidare, men det blev inte av för klockan blev mycket, restaurangerna stängde och så vidare. Men jag tror ändå jag hade lite roligare och betydligt bättre än vad Julen hade. Jag hade liksom min säng här, kunde liksom sova gott, och jag hade min TV, kunde kolla Netflix och allt möjligt. Julen hade inte en TV. Han hade en hård jävla säng och grejer. Så jag tror fan jag hade det lite bättre ändå så. Hur som helst, glöm inte att lämna like, som jag sa 1000 gånger innan i videon. Och bam bam bam, what's up.